Hej och välkomna till ett första videoinlägg för Ystad till Stockholm. En vandring för hållbar utveckling med de globala målen och öppna data. Jag heter Jan Heinali och det är jag som kommer genomföra den här vandringen lite i år. Förhoppningsvis kommer det vara så varmt så att isen har smält bort i alla fall. Den här vandringen kommer jag såklart följa på den här webbplatsen. Och vi kommer försöka göra så mycket i realtid som möjligt, alltså live. Vi kommer att bädda in en bambuserkanal så att videon blir live och inte förinspelad som den här. Och redan nu så kan ni se tweets med hashtaggen Y2S. Men jag skulle också vilja passa på att fråga om ni känner till bra tjänster och appar som kan leverera ut data som man kan återpublicera här och inte låser in den på sin egen webbplats eller tjänst. Så det får ni jättegärna tipsa mig om. Och också om det är något speciellt ni skulle vilja vara intresserade av att följa. Jag kommer ju ha en miljömätstation med mig där så mycket som av det som vi mäter där kommer att publiceras så nära realtid som möjligt. Men är det något speciellt så lämna gärna en kommentar på det också så ska vi försöka fixa det. Så ja, tack för att ni tittade och vi ses igen senare. Stay open!